Säger vi stort grattis till Carl-Johan Jeppsson som vann med Miss Silver. Ja, stort tack. 16.40 på 11, men det är ju inte det bästa, det vet vi. Vad hade du för känsla under vägen? Hästen kändes bra redan innan loppet och men det var ju rätt så hård körning och sen stötte jag ju ut på sista långsidan och fick ryggar att gå i och hon var jättebra. Du kör väldigt många olika typer av hästar, många olika tränar dina hästar. Hur viktigt är känslan man får de här minuterna innan loppet? Vad kan du som kusk göra för att påverka dem? Just den här hästen var det inte mycket att göra utan normala förberedelser bara. Det kändes att hon var på tårna så det räckte redan. Så att, det var bara att hålla i sig och köra felfritt. När kände du att det här loppet kommer att vinna? 50 kvar så såg det bra ut, det gjorde. Hur är läget med dig annars? Du ser lite lerinpackad ut. Ja, men så är det. Det blir lite plaskigt här på Åby när det regnar, men det är fin bana ändå idag så det går inte att klaga på det. Men mig är det bra annars. Stort grattis! Stort tack! Carl-Johan Jeppsson vinner lopp 4 med Miss Silver.